Hur går säkerhetskontrollen till på ett körprov? Vilket är det största acceptabla felet som du kan göra på ett körprov? Vilka är de vanligaste felen på körprovet? Går det att överklaga resultatet på en uppkörning? Hur går säkerhetskontrollen till på ett körprov? Inspektören kommer att tala om för dig vad du ska göra för säkerhetskontroll på körprovet. Du måste inte känna till det i förväg, utan inspektören talar om för dig, och du kommer få göra en eller två delar av säkerhetskontrollen. Det kan till exempel vara att du får öppna motorhuven och peka ut olika vätskor, motorolja, bromsvätska exempelvis. Du kanske kollar belysningen. Det finns invändig säkerhetskontroll också. Det kan vara säkerhetsbältet, ratten, alltså tutan så att säga, och bromsarna exempelvis. Får du ha en lista med dig då som du kan läsa på? Ja, det får du faktiskt, men det får inte stå hur du gör, men vad du ska göra. Till exempel belysningen, vilka punkter, men inte hur du ska göra. Sen bedömningen av säkerhetskontrollen. Du kan göra små misstag på den och det gör inte så jättemycket, men det är viktigt för din egen skull för att du känner dig trygg på säkerhetskontrollen, för den lägger en bra grund sen inför fortsatt körprov. Vilket är det största acceptabla felet som du kan göra på ett körprov? Otroligt svårt att svara på. Allting som sker på körprovet, allting du gör är så kopplat till den situationen just där och då. Att det aldrig går att ta från den situationen och flytta över i en annan situation. Det betyder att det kan vara okej att korsa en heldragen linje. Det kan vara okej att fejla lite på en högerregel. Det kan till och med vara okej att inte stanna 100 vid en stopplikt. Men som sagt var, det är alltid beroende på platsen där och då och inspektörens bedömning av hur du i övrigt beter dig i trafiken. Är du osäker inför uppkörningen? Riskera att inte bli underkänd, utan boka in en körlektion med Trafiko i Trafiko-appen för att se hur du ligger till. Om du bokar in en körlektion med Trafiko så kommer våra lärare hämta upp dig på den plats du har valt. Och i appen hittar du även all teori du behöver för att klara teoriprovet. Så ladda ner appen idag och kom igång direkt. Finns det någon skillnad på den som kör upp som privatist eller som bokar sitt körprov via en trafikskola? Ja, alltså den som kör upp som privatist är den som bokar sitt körprov själv. Så alltså går in på Trafikverkets sida, bokar en tid, hyr en bil av Trafikverket. Andra är de som kör upp via trafikskolan, och då är det trafikläraren eller skolan som bokar tid åt dig. Och du kommer med körskolans bil till körprovet. Är det någon skillnad sen då på hur det hanteras och bedöms? Nationellt så tror jag snittet för den som kör upp via trafikskola är bättre. Att man klarar sig bättre överlag nationellt i landet än vad privatister gör. Bedömningen däremot vad gäller inspektörens bedömning av trafikskola respektive privatist ska inte skilja sig överhuvudtaget. Man ska göra en bedömning baserad på vad man presterar under körprovet och inte vilken bil du sitter i när du kommer till körprovet. Så det är en viktig sak att ha med sig när du tänker på det här med privatister versus trafikskolebokade körprov. Blir man kuggad på körprovet om man använder kopplingen för mycket? Inspektören tittar på hur du använder pedalerna, gas, broms och koppling. Användandet av kopplingen är kopplat till det som kallas för manövrering, och det har också att göra med miljökörning, att du kan köra någorlunda ekonomiskt och försöka spara bränsle. Det var en av de sakerna som inspektören tittar på. Det är lite grann hur du använder kopplingen in emot korsningar exempelvis, hur du använder kopplingen vid motorbromsning och så här. Har du kopplingen nedtryckt hela tiden när du kör, eller låter du kopplingen vara i fred så att säga när den inte behövs? De här sakerna är ganska viktiga för en inspektör under körprovet. Så svaret är att ja, du kan faktiskt bli kuggad om du använder kopplingen på fel sätt. Så se till att öva på det här med att använda kopplingen, att inte använda den fel, att använda den överdrivet mycket. Träna på det så ska du se att det kommer att gå bra. Vilka är de vanligaste felen på körprovet?
De vanligaste felen är nog att inte kunna tillämpa trafikreglerna. Man kanske teoretiskt kan trafikreglerna, högerregeln, men hur gör jag i praktiken när jag kommer till körprovet? Backning eller parkering, man ska backa runt ett hörn eller backa in på en parkeringsplats. Det är många som failar på det för att de har inte kontroll på bilen eller uppsikt på vad som händer runt omkring. Körfältsbyten, när ska man byta körfält, hur ska man titta, när ger man tecken och så vidare. De här sakerna är väldigt vanligt förekommande. Och så en till, man brister i självständighet, man förlitar sig på att man ska få tips och hjälp av inspektören. För man är van vid det kanske med sin handledare eller trafiklärare. Så öva på de här sakerna, regler, parkering, körfältsbyte och att köra självständigt. Går det att överklaga resultatet på en uppkörning? Det är många som gärna skulle vilja göra det i alla fall. Man kanske är missnöjd med inspektörens bedömning av vissa situationer under körprovet. Eller hur inspektören har bemött dig som ska köra upp eller som precis har gjort din uppkörning. En sak som man i alla fall kan göra är att man kan vända sig till Trafikverkskontoret där man gjorde uppkörningen. Eller till Trafikverkets kontaktuppgifter som du hittar på hemsidan om du har synpunkter på det. Det kan just vara det här med bemötandet eller hanteringen av körprovet som inspektören då inte har skött tillfredsställande. Men faktum är att det går inte att överklaga själva körprovet. Enligt det 8:e kapitlet, 2:a paragrafen, 6:e punkten i körkortslagen så är resultatet av ett förarprov en av de saker som inte går att överklaga. Det man kan göra bland annat det är att man kan kontakta... Nej du, det där jag vill börja om det lite grann tror jag. Här känns det ändå nej. Alla gör liknande fel. Och nu blir det jättelångt det här så att nu måste jag... ska vi börja från början? Och boka sitt körprov själv och lånar eller hyr en bil från Trafikverket. Andra kallas de som bokar... Det är lugnt. Take 3!